Gult. Gud, jag ser gravid ut. Ska vi gå igenom manuset? Ja, men då kan vi bara börja. Bagges gäster, det är ju Tilde, Paula och Johannes Brost. Och då kommer inte Laila Bagge. Tilde och Laila skulle det skulle liksom vara tjejmiddag, tror jag. Men ni vet vem Johannes är, eller? Ja, alltså jag vet inte, men det är väl den jävla rädderiet-skiten. Tilde och Paula då, är ni... Nej, jag har inte så mycket att fråga till dig. Hej, jag sitter i morgonsoffa varje dag i din tv. Det är Paula så mycket heller. Laila Bagge är en bra gäst. Ta hit henne. Nu får vi köra på det här. Så tror jag att vi får ändå. Har cateringen kommit? Alltså jag orkar inte. Nej. Amanda, du se till när cateringen kommer så kommer jag bara och liksom kör. Hanna, vi behöver ändå gå igenom programmet. Välkomna till På middag hos Hanna och Amanda. Ja. Idag har vi underbara gäster. Underbara gäster. Johannes Brost. Jag känner att jag kommer typ bli lite så här småförälskad av honom. För att han är en härlig man. Men framförallt så är han ju en av våra absolut största skådisar. Alltså han har ju varit med i allt. Från, vi är uppvuxna med honom i Rederiet. Ja. Och han har ju varit med i allt. Och han spelar ju alltid lite så här, lite så här middagsaktiga roller typ. Ja. Sen har vi Tilde till Paula, våran lilla älskling. Ja. Och Tilde är ju faktiskt en väldigt gammal vän till båda oss. Absolut. Det känns som vi har känt henne hela livet. Ja, det har vi. Mm. Så det ska faktiskt bli jättekul. Det är två stycken personer som man tänker så här, kommer de mötas? Ja, har de träffats någon? Alltså vi har ingen aning. Nej. Vi tänkte att vi skulle vara lite så här italiano. Mm. Så att jag ska ju baka ett bröd så vi ska äta med lite parmaskinka och lite olja och så här som förrätt istället för att ha en liksom vanlig traditionell förrätt. Mm. Jag ska göra frutti di mare. Jag är bäst på pasta. Bäst. Och sen ska ju du göra tiramisu. Nu kör vi. Oj. Jag får ju med till 4 äggulor och 4 matskedar frukost. Kör du tiramisu in nu? Ja. Jag tror att om det är någon, alltså, vet du vad jag faktiskt måste utmärka dig till? Nej. Du är ju faktiskt efterrättsexpert. Tycker du? Ja, men just så här att du är så här, alltså tidigt, vid 19 års ålder kunde göra den perfekta crème brûlée. Ja. Sen gick det bara ut för. Om någon skulle säga till mig så här, du ska göra en tiramisu, då skulle jag inte riktigt veta hur jag gjorde. Om du var med i Mästerkocken nu, så då kan ju du. Ja. Det är helt sjukt. Ska vi vara med nästa år? Åh, oh, kan vi söka till Mästerkocken? Kan man söka som en duo? Våran mamma, som är en tv-kvinna som har gjort 1000 lifestyle-program, så att såhär, kan inte hemma och sånt. Hon skäms ju lite över oss som vårt program. Jätte. Hon bara, alltså, är det inte mer av ett humorprogram ni gör? Ibland när vi tittar på våra program så mår ju vi så här lite illa och måste hänga av och sådär, för det är så jobbigt att titta på sig själv. Och att man ger ju av sig själv på ett annat sätt. För man måste maxa lite av det man gör under tiden. Men kan du tänka dig på en Moberg? Ja. Alltså du vet, han ska bara... Åh, du ska hälla i den mjölken! Och så här... Åh, det ska vara så här. Oj, du lagar på en Moberg. Jag gjorde en fyra nu. Jag ska ta bort det. Jag kör lite till, försäkert. Eller hur? Nu vispar du till en misson som Per Moberg. Varje gång han gör något. Skulle du våga bjuda hit honom på middag? Nej, jag är jätterädd för honom. Jag ska också vara livrädd. Men det kanske skulle vara kul. Vi kanske ska bjuda några på middag som vi egentligen är rädda för. Ja. Jag skulle tycka att det var läskigt om Persbrandt var här. Skitläskigt. Det måste jag faktiskt säga. Vem tycker du ska vara läskig? Ja, vem skulle jag tycka vara? Du ser ut som en djupig pass. Du måste hjälpa mig. Ja, hur ska den bli? Lite fluffig. Det är som så här, förr i tiden och så jag hade så här, 3 strån på någonting och försökte vispa. Mm. Vilken fin gula det är. Är det fluffigt nog? Ja, perfekt. Så det blir när jag gör någonting. Nu. 225 grader. Ska vi sätta på ugnen eller? Mm. Den är så svår att sätta på värmande. Nej, men det är det inte. Det var en familj. Nej, fy fan vad äckligt det här var. Det var en familj som hade en sköldpadda hemma. Som ja. Den har, du vet, här som husdjur. Den
utan att visa om det, Hanna, kröp den in i diskmaskinen. De satte på diskmaskinen. Den tvättades runt där bland allting. Överlevde, du vet, de överlevde precis. Ja, de är som liksom typ men dinosaurier. Men den hade ju tvättat i varenda fjäll, överallt, det var så äckligt. Hela familjen fick salmonella för att de åt jag den där porslinet. Nej, men äckligt. Men han kanske tyckte att det var latchulajban där inne. Ja, jävlar vilken skön dusch. Som var på spa. Ja. Du, jag bara står här nu och väntar på mitt bröd. Säg om du vill att jag ska vara din slav. Skulle du kunna hacka lite tomater? Ja. Hacka i smått. Lite smått, körsbärstomater. Då gör jag det. Jag tycker det var roligt det här temat med djurhistorier. Alltså en kille till mig, när jag var yngre. Jag hade hand om hans mammas hund. Då vet inte jag vad som hände, men den här lilla hunden, Bergstarsson, fick orgasm, utlösning. Har du sett den någon gång? En hund. Det var jävligt äckligt kanske. Ja, det förstår jag verkligen. Han kollapsade ju. Vadå, han fick kåtslag? I ett hörn, han fick kåtslag. Och det var för att min kompis Vicky kom in i rummet. Nej. Jag tror det. Han älskade brunetter. Våran hund, brorsan. Ja, som vi hade när vi var små. Han älskade ju blondiner. Men han ville ju hela tiden para sig med våran städerska. När hon skurar något så kommer hon hoppa på henne. Han var rätt stor hund. Alltså, jag skulle kunna kalla det för våldtäktsförsök. Det är han på med. Vill du ha alla tomaterna, Amanda? Ja. Jag vet inte vad jag såg att Gordon Ramsay gjorde häromdagen. Nej. Han skulle steka svamp, tror jag. Och då ville han ha vitlökssmak. Så då tog han en vitlöken hel. Ja. Och så liksom, kraschade han den, du vet, så här. Ja. Med kniven. Så här. Ja. Så lät han den stekas med löken och champinjonen och alltihopa. Och sen var så här, han bara, nej men nu har den här lilla godingen gjort sitt och plockade bort den. Det är sant. Ja. Jag lär mig jättemycket när jag tittar på de här programmen. Ja. Lär sig folk saker och tittar på vårt. Det är det. Inte ett skit. Jo, jag tror faktiskt det. Tror du det? Ja. Räcker det såna här små miniklyftor? Ja, det är perfekt. Berätta nu hur du gör din. Vad är hemligheten bakom din spuddimari? Är det som jag alltid gör. Lök, vitlök och chili i massor av olivolja. Eller alltid, men... Ja, men det har du. Ja, men till mycket, väldigt mycket. Ja. Och salt och peppar. Och så nu färska tomater. Och så ska det få puttra ihop. När Gustav flyttade ihop med mig, han bara... Alltså en sån här olivoljeflaska, den hade jag i 2 år. Va? Alltså, som vi har en vecka typ. Jag måste ha det. Men det är liksom som att så här, i början när kroppen ska vara så här, okej, okay, här ska vi bygga ett bebisbo och se till att kroppen är det här under 40 veckor. Tror du att det är ett jäkla jobb? Ja, det. Vad jag tror. Ja. Alex är en flickepappa. Man ser ju på papporna, tycker jag, vad de är för pappa. Ja, Gustav var ju så här, det kommer bli en kille. Nej, jag bara, absolut inte. Han är så feminin, Gustav. Ja. Alltså, det är Alex också. Nej, men de är ju det. Ja, men alltså, det är... Idrottsmän, de får killar. Som Zlatan säger. Män, men det är ju... män. Ja, men det är ju snabba spermier. Men vad tror du själv att det blir för barn? Nej, men jag kan inte förstå något annat än att det skulle bli en tjej. Men skulle det bli en kille... Då kommer jag ta avstånd från honom. Ofta när man träffar så här jättehärliga, mjuka män. Ja. Det blir liksom bra killar av det. Ja. Förstår du att han kommer vara välhängd? Han bara spräck. Så sjukt. Nu ska jag faktiskt ha pyttelite citron här. Ja. Och lite honung, vet ni, det ska jag också ha i. Nej. Du får säga om du saknar någonting. Nej, jag tycker det är perfekt. Perfekt, va? Ja, det var inte så mycket mer ord om. Nej, tycker jag inte. Jag tycker att vi går och byter om. När du är färdig med dukningen. Yes. Vänta. Jag förstår. Ja,
Hej. Och vad gott du doftade. Jag ska det också. Vad är det för parfym? Det är vanlig Calvin Klein bara. Hej. Calvin Klein, det var jättegott. Åh oh, gud vad gott det luktar. Ja, Amanda, vi sitter alltid här så att de är upptagna. Okay. Men så tänker vi att Tilde sitter där och Johannes där. Ja, men där är... Känns det bra? Ja, det känns som filmen där. Bra. Ska man göra så där också? Men vet du, jag hörde, vad heter hon som alltid pratar om vett och etikett? Ja, Ebba. Magdalena Ribbing. Magdalena Ribbing har sagt att man inte ska dra ut stolen åt damer. Varför då? Nej, men därför att det är ju så krångligt. Det blir ju så här, ja. Så man kan känna sig lite pinsam. Man ska föra in det. Ja, men precis. Ja. Man får liksom en stol i knän och så trillar man ner. Fast jag håller faktiskt med om att det alltid är lite bökigt med någon. Liksom. Hörrni, vi har tänkt lite italienskt här, så Hanna har bakat bröd. Det har jag gjort. Ja. Är det sant? Olivolja och salt och peppar och så tar man sig ett litet fat. Förstår ni? Ja. Mm. Och så liksom börjar vi där och sen kommer vi fortsätta med en frutti di mare som är Amandas paradnummer. Okej. Okay. Ja. För du är ju vegetarian. Eller så här, vi har ju varit så här, vi bara, du är ju vegetarian. Och så tänker vi så här, men du äter skaldjur. Ja, ja. Så det är jag. Jag äter inte kött bara. Nej, men det är kyckling och fisk också. Ja. Men hörni, jag vill höra, har ni träffats förut? Ja, det har vi. Ja, det har vi. Jag kom faktiskt tänka på det. Jag kom på det nu när vi sågs förra gången. Nej. Vet du det? Nej. Nej. Det var på ett studentfest. Gud vad sjukt. Varför då? Ja. Varså? Nej, berätta. Jo, men det var ju Annette Beijers son. Jaha. Nej, var det då? Och då bodde de tillfälligt för de höll på att stambyta. Ja, just det. Det var väldigt härligt. Ja, det var jättekul. Hjärtligt. Ja. Men har du intervjuat Johan någon gång? Ja, du har varit med i programmet, men jag försöker komma på varför. Alltså vilken av alla saker som du har gjort under din gedigna karriär som jag kan ha intervjuat dig om. Men jag vet att du har suttit i programmet. Vi har pratat, mötts i Nyhetsmorgon. Men du har intervjuat alla i hela världen, känns det som. Ja, jag kände så också just nu. Ja. Men jag kommer inte ihåg. Alltså, det är många år. Det är nog det också, att man har hållit på i så många år. Och man har varit med i så många program. Ja. Ja, inte jag faktiskt. Det här är lite av ett... Ja, det här är kanske ett av en handfull program som jag själv har varit med i, som jag inte har varit programledare i. Hur känns det att ni inte har makten här nu idag? Jättekonstigt. Mm. Gör det? Ja. Det känns som att du är så här, tackar jag till det mesta, tänkte jag säga. Men du tackar jag till ganska mycket. Vi har ju sett dig allt från så här, japansk game show. Ja, just det. Det verkar som att du inte har så mycket... Eller du känns att det här är kul, det gör jag. Ja, alltså grejen är så här då, det här med Japan där va. Då frågade jag, hoppas det inte är någon förnedringsgrej, för det vill inte jag vara med om. Nej, sa de. Nej, sa de. Nej, vad bra. Och då trodde du på det. Och det passade utmärkt att åka till Tokyo. Mm. Men det låter jättespännande. Bo på lyxhotell en hel månad mitt i mitten av Tokyo och liksom dessutom tjäna pengar. Tänkte jag, då gör jag väl det då. Ja. Men så visade sig att det var ju lite förnedring. Jag tycker det är häftigt med människor som säger ja innan de säger nej. Ja. Alltså det finns något så otroligt livsbejakande i det. Så här, det här är mitt liv, nu gör jag det jag tycker låter. Ja, men det känns också som att man känner sig själv så... Alltså man tycker om sig själv. Så man säger, men jag kan väl vara i vilket sammanhang som helst. Jag är ändå bra på något sätt. Ja. Än att vara orolig för... Ja, jag är inte det, nej. Vad kan det? Skål och välkomna. Ja, trevligt. Vad kul. Mm. Det är italienskt vin också. Mm. Det hoppas vi. Nej, det är South Africa. Det är så. Vi ska min dotter om en vecka. Det ser det därför. Ja. Det ligger inte i Italien. Skål. Det här med att vara skådis i Sverige. Är det svårt att överleva på det? Eller måste man jaga sina roller? Alltså det är ju alltid så att de alla svenska skådespelare är så här. Nej, men nu börjar det här bli flitigt. Nu vill jag filma. Det beror på vem du frågar. Jag har aldrig sökt ett jobb i hela mitt liv. Är det sant? Ja. Men det känns ju som att du har hittat en alltså för nu har man sett det bröllopsfotografen och Evel, alltså så här, du spelar någon hela tiden någon, det är någon smoking och det är någon här, alltså det är något, alltså men det känns verkligen som det är på gång liksom. Det är någon smoking. Ja, men du förstår vad jag menar, att det är så här, någon ball liksom karaktär som du får gå in i hela tiden. Ja, bara, det är så kul så. Det är underbart. Ja, det är det. För det men känns så... som att det var mycket så här joker och sen så kom alla de här balla rollerna. Nu? Ja, så kan man säga. Jag har rätt alltså. Ja. Men varför är du ålderslös? Ja. Alltså jag tycker du ser yngre ut för varje dag som går. Tack. Det har med en sinne att göra. Jaha. En insikt för mig själv. Jag är barnslig alltså. Är du? Ja, är det. På vilket sätt? Nej, jag älskar att gå ut med min dotter ut en dag på stan. Vet du. Vi höll på och tjalla och chilla och vi skrattar så vi skrek. Vet du. Och vi har jättekul. Men, och vi tycker det är kul. Har man barnasinnet kvar så åldras man inte.
Men gud vad härligt. Alltså, jag måste bara säga, det stämmer inte riktigt på mig. Ju fler barn man får desto gamla. Jag tycker att jag har jättemycket barnasinne kvar, men när jag tittar i spegeln så stämmer det liksom inte riktigt överens med hur det känns. Oh, ja. Fast det, du ser ju, du är ju din prime nu. Mm. Nej, men det finns ju någonting med att bli äldre som är helt grymt ju. Alltså det är väldigt mycket skönare och bättre och roligare att vara 39 som jag är nu än vad det var att vara 24, tycker jag. Ja. Jag tycker bara att det blir bättre och bättre. Ja, det är klart det blir. Men, och hur gammal är din kille? Han är inte 39. Nej. Han är 31. Är det lite yngre att ha en yngre kille? Alltså det, om jag ska vara helt ärlig så tror jag det. För det finns en massa grejer som jag kanske säger lite så här, ja, men det där är inte riktigt, det där har jag inte koll på, kanske jag tänkte när jag träffade honom. Och sen så hade han full koll på det och då kände jag att då fick ju jag full koll på det, eller vill åtminstone ha det liksom. Och så blir det också så att jag är intresserad av det som intresserar honom. Så det blir, när vi pratar så är det så att jag kanske bidrar med saker från mitt håll och han från sitt, och då blir jag intresserad av hans. Ja, han är, men vadå, det är väl inte så många år, det, man kan väl inte säga att det liksom är, att det är så här, du är så himla gammal, att alltså, du är inte ihop med ett barn. Han är ändå 30. Det är så här, nej, ja, fast jag, nej, det här med inte, World of Warcraft, det är ju... Alltså, nej, det är inte så. Men däremot så är det faktiskt så att det är lite skillnad. Man tror ju att det inte ska vara så stor skillnad eftersom vi känslomässigt är på samma ställe, så tror man att det inte ska vara så stor skillnad, men det är lite så här. Men jag var tillsammans med en kvinna som var 15 år äldre än vad jag var. Nej. Men hur var det? Vi hade hur kul som helst. Ja. Men det spelar ingen roll, och det, så. Träffar man varandra så är man ju där. Ja, och jag ser inget, jag har inga problem. Det här med ålder tycker jag är så oerhört fixerat i det här landet framförallt. Det står alltid Harry Persson 34 och så har han gjort någonting. Och då, varför ska jag veta hur gammal han är? Storyn räcker för mig. Vi skulle så gärna vilja, för ni har egentligen bara en sak gemensamt och det är att ni har 4 barn var. Mm. Och det är roligt. Ja. Men samtidigt så har ni en till sak gemensamt i det här, och det är att så här, familjebilderna runt er är inte liksom helt solklara. Så jag skulle vilja att ni liksom ritade upp era liksom närmaste familjeträd. Är det okej? Okay? Mm. Det får börja. Ja, så får du hålla så att hon kan rita. Vad härligt, då fick Thomas hjärta där. Ja, hur länge har du och Thomas varit ihop? I 3 år. 3 år, och han är din stora, stora kärlek. Ja. Det är underbart. Gud, vad härligt! Vi har en son tillsammans som heter Elia. Så heter han. Han är 6 månader. Här har vi då min förstfödde son. Mm. Stora killen som nu är 12 år. Asså. Sen så kom hans lillebror och då hade jag liksom fattat hur man gjorde. Han kom bara 1 år senare. Så. Okay. 1 år senare? Ja. Du blev gravid när du han när Elian var 6 månader. Åh, oh, gud. Och sen så har vi då den lilla prinsessan. Ja, du har alltså 3 söner? Ja, och en dotter. Och hon är 7. Hon är 7. Och har en alldeles egen pappa. Och har en alldeles egen pappa. Ja. Och så har vi då Barbapappa här. Ja. Han är liksom Barbapappa. Han är liksom, han älskar hela sin familj. Ja. Det är underbart. Det är, men bara, har det varit svårt att få, alltså för just det där att så här, man träffar en ny som inte har några barn och så har man massa barn och så ska man svetsa ihop det där. Hur har det varit liksom? Alltså jag var ju lite, om jag ska vara ärlig, så var jag lite så där försiktig. Eller jag var väldigt, väldigt försiktig i början. Och väldigt så här, nej men nu, vi kan träffas men vi behöver inte liksom göra hela den här traditionella, flytta ihop och så där. Det behövs inte och vi har det så bra tillsammans. Ja, det var väldigt starkt så, när vi möttes första gången. Vem pratade du nu om? Det pratade min man. Jaha, det här var så krångigt är det inte. Men han var väldigt bestämd. Att han ville liksom, för att kunna vara en del av mitt liv så tyckte han att då måste jag få vara en del av hela ditt liv. Annars funkar det inte för mig. Man måste komma ihåg också att de här 3 fantastiska barnen har ju också släppt in honom. Jag är helt svettig redan. Ja, vi är förlovade.
Kan inte men det är så stort. Hur det gick till. Det var på julnatten mellan det var efter midnattsmässan, alltså natten till juldagen förra året. Och då tyckte jag att han var så här, rastlös på något sätt. Ja, det tror jag. Och jag frågade liksom, är det bra liksom? Tycker liksom mår du bra? Han bara ja. Innan, långt innan så hade jag bett honom att om inte han kunde skriva en låt till mig. För det. Nej, men nu får jag visa dig på jävla kroppen. Då hade han gjort det. Så han spelade upp sin låt för mig. Och sen slutade den med att han friar. Först var jag så här, jag satt och grinade för att han hade skrivit en låt till mig. Och hur var låten ungefär? Nej men, ja, men den var ju helt fantastisk. Ja men den var ju fantastisk och det fick mig att bli otroligt rörd. På svenska eller engelska? Nej, engelska. Och då tyckte jag det var så rörande så jag trodde liksom det var själva överraskningen. Så jag var så här, och det är fantastiskt. Och sen så slutar hela låten med att han friar liksom. Och då, höll jag på att dö faktiskt. Då skrek jag. Förstod du på en gång? Att när nej, men jag reagerade, du vet som de gör i amerikanska filmer där igen och jag gjorde verkligen exakt så. Jag bara ja, men du vet så. Men Johannes, har du varit gift då? Nej. Du vill inte prata om det här. Jo då, jag kan prata om det, men jag svarade bara. Har du aldrig varit gift? Nej. Du har aldrig velat fria till dem? Fria, exakt. Jo då. Men du har inte... Jag friar att hon har sagt nej. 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 Så illa har det inte varit. Nej. Är du singel? Är du ute på marknaden? Ja, jag är ute på marknaden. Nej, men jag är singel, ja. Gud, vad spännande. Skulle du kunna tänka dig att gifta dig i framtiden? Ja, absolut. Gud, vad spännande. Det kan ju då hända att du träffar... Alltså, jag kommer känna så här när jag ser det på något... helt extra. Att kommer jag känna så här... Vi var med liksom när det började. Det var lite min fel. Han kan tacka mig. Men du ska berätta en rolig historia. Gör det. Som är sant. Ja. Det var när vi spelade in den här filmen, eller tv-serien som handlade om det här. Jag gjorde en bartender som åkte mellan Sverige och Finland. Jag vet inte om ni kommer ihåg det, men i alla fall. Under den tiden då, så var det så att då var vi på A1 som det heter. Då hette då, som låg på Vallarvägen. Då kommer Ingmar Bergman springande. Han hade precis slutklippt. Jag känner honom sedan barnsben. Hur du sa, fan, är du gift? Nej, jag är inte gift, så jag. Men du har barn, va? Ja, jag har barn, så jag har fyra stycken med tre olika. Då garbar han. då ligger du fan i lä, för jag har 7 stycken med 6. Nej! Ja, det är maxat då. Då har man varit igång. Han är man, det är lättare. Ja. Jag vet inte, men det är mindre bära. På tal om historier så är ju den här historien så otroligt rolig, men du måste berätta om den sannolikt med Mick Jagger. Du var på någon slags backstageområde, eller ja, ni var på någon fest i alla fall. Och Mick Jagger hörde då hela tiden hur folk tilltalade dig Your Highness. Ja. Istället för Johannes. Och nej, trodde du var kungen av Sverige. Det är konstigt, för den här historien berättade jag för Mick Jagger, han garbar och Keith Richards också. Men originalet är faktiskt inte alls Mick Jagger, utan det är Herbie Hancock. Jaha. Honom träffade jag här. Jaha. Han spelade i Stockholm och jag blev bjuden på hans efterfest. Och vi stod och snackade där och jag hade med mig lite folk och sådär. Och alla sa Johannes. Och han liksom gick han fram till mig för att göra detta kort. Och så sa han såhär, can I ask you a question? Yes, you should. Why is everybody call you Your Highness? Det är jätteroligt. Ja, det är faktiskt sant. Det man förstår är ju att du på 80-talet var the it guy. Du var på alla fester, kände alla liksom man skulle känna och liksom verkligen gjorde Stockholm på 80-talet. Det stämmer. Ja. Nu för tiden har jag bara ångest när jag passerar de där ställena på kvällstid. Jaha. Jag går aldrig in sådär. Jag hatar ju trängsel och man kan inte prata med varandra och det är bara trängsel och tjafs och så det var då det. Mm. Vem är liksom nutidens Johannes Brost på 80-talet? There is no one. There is no one, såklart. Du har ju också blivit tagen för med kokain på dig. Ja. Nej. Nej, inte. Nej. Jag har fel där. Det är bara rykte som jag har. Det har du verkligen fel. Men jag kom till förhör. Och medgav att jag hade innehaft. Och på den tiden var det straffbart. Och vad var det för straff? En månad.
Oj. Mer var alltså det känns men som att det... du satt in. Ja, på öppen anstalt. Men jag tänker så här, för att när jag och Hanna ibland måste vi måste titta igenom våra program som vi har spelat in här. Och då sitter vi så här och kisar och sen så till slut stänger vi av för att någon mår illa liksom av att se oss själva och så där. Ni har ju varit ett helt liv i rutan. Nej, men så är det verkligen. Alltså blir ni aldrig trötta på er själva? Alltså förstår ni vad jag menar när man jobbar med sig själv så mycket som... Jag blir det. Alltså när jag såg den här Avalon, vet du, alltså på duk. Jag är ju med nästan hela tiden. Och du vet när man ser på en stor duk, ser mitt stora huvud så här va. Och det är så bara, oh Jesus Christ. Det ser man så lite också. Då blir det jobbigt. Då blir man trött på sig själv. Och jag har sett den här, jag var på filmfestivalen nu va. Både i Göteborg, i Norge och i Berlin och överallt med den här filmen. Då är man tvungen att sitta där för man ska intervjua sen efteråt av de där som håller i festival. Du då, Tilde? Vi pratade ju förut om att jag har träffat så många som jag har intervjuat. Så ibland så när jag ska intervjua en person som jag vet att jag har träffat förut så vill jag gärna titta på den intervjun igen för att se liksom, vad pratade vi om då? Var kändes det som att det liksom hände någonting i vårt möte? Och vad var inte alls liksom särskilt bra? Och så där. Och då sitter jag och tittar på intervjuer. Det händer väldigt sällan, men ibland måste jag göra det. Jag börjar helt lugn och tänker så här, men nu ska jag titta på det här sakligt, liksom, objektivt. Och sitter man så här med anteckningsblock och så bara... Ja, ska jag fråga en liten fråga nu? Oj, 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 vad duktig du är. Så sitter jag och hånar mig själv. Och det är så här, jag tycker det är helt vidrigt. Annars klipper du ganska mycket som det är direkt sänt. Jag sänder ju nästan alltid direkt sänt. Och det är jag så tacksam över. Vi måste ta upp den där nu så ska vi titta på din familj. Jaha, säger vi så här då. Så gör du då. Och så skriver jag Sissela. Vad med det? Så min äldsta dotter, hon har ett barn. Jag har nämligen barnbarn. Nej! Du är morfar. Ja, fyller 3 snart. Nils Åmar. Gud, vilket roligt namn! Verkligen. Ja. Men, och vem är mamma till Sissela? Hon heter Sunniva. Sunniva? Ja. Sunniva Sissela. Så har jag då Johanna. Ja, och vem är mamma till Johanna? Vem är manna? Ska jag skriva det också? Mamman är. Nej, men du kan bara säga så vi får veta. Jannike heter hon. Jannike, ja. Och det var din andra då. Ja, hon är egen företagare, över 30 år och sköter sig själv. Hon är så bra så. Och så har vi då Tom Oliver. Honom har väl du träffat? Ja, och jag. Men Tom Oliver har jag träffat. Va? Massor. Och så Ella då är samma där. Det är ju samma där, så Ella. Och där är samma mamma, om man säger så. Kan Tom Oliver och Ella är samma. Kan vi göra sånt där då? Så. Och hon fyller 14 snart. Ja, nu är ni där. Får jag titta på den där nu? Sissela, Nils Omar, Joanna, Tom Oliver och Ella. Ja, men nu är jag med. It's like I'm walking on air. Feeling so good. I forget my cares. All my worries gone. You got me writing words to a different song. Tired of för att visa två klipp här. Vad sa du? Två klipp som vi tänkte prata om. Åh, oh, är det där hemska? Jag skjuter en veterinär. Ja, nej. Vad ska vi säga? Jag har den här filen där. Oj! Aj! Du är helt skakad. Fy fan vad jag är helt knäckt var jag där. Men du är gullig. Det är så hemskt. Vad känner du här? Ångest så fruktansvärt. Skjut en veterinär på hans arbetsplats. Och vad skulle du göra med det där? Jag tycker det är så kul. Han skulle bara visa mig. Du fattar det verkligen inte. Nej, han skulle visa mig. Hålla geväret. Titta på det här skulle du säga. Så bara smällde det av. Åh, herregud, jag är helt färdig. Nu går han ut, förstår du. Han ska hämta ett serum. För han tror att det där är någonting som inte är bra för honom. Och då lämnar han mig ensam med den där mannen. Och då tänkte jag måste fixa ett glas vatten till honom i alla fall. Nu börjar han. Det är så hemskt det här. Vad tänker du här? Jag tänker så här, varför gör han? För han, de har sagt någonting om att det kan vara någonting, något gift i det där som inte är så lämpligt. Och så har han berättat om de där dyra fjärilarna, vet du.
Vad är för fjärilar? Ja, de ligger där på, de bänken, där. Då börjar han äta dem. Då måste jag... Nej men gud. De kostar 45 000 på svarta marknaden, vet du. Då börjar han äta dem. Ja, då säger du stopp. Han lägger på locket, men han vill ha mer. Vem är det? Lennart. Lennart Svan. När du såg honom, då fattar du? Ja. Men alltså, hur var den här känslan? Du trodde att du hade skjutit någon i benet. Min upplevelse är ju att jag har faktiskt skjutit honom. Den känslan får jag. Alltså, ja, den har jag kvar. Den har jag kvar. Det springer roll om någon säger att det här... Det var skoj. Det här skattade vi väldigt mycket åt i alla fall. Nej men alltså, jag tycker det är så otroligt konstigt att alla trodde att jag och Luna var ihop. Alltså så fort vi var ute tillsammans så stod det i alla tidningarna. Och jag tänkte så här, varför då? Ja, jag fattar inte heller. Det var som när jag var ihop med Agneta. Då visste alla om det. Jag hade inte sagt det till någon förutom till Thomas Brolin och mina absolut närmaste 200 vänner. Det var som på Runas 40-årsfest. Så frågade Runa om vi skulle ta en liten promenad. Och så tog Runa mig i handen, alltså så här lite på skoj. Och sen så pussade... Kraftig är sådär! Och helt plötsligt så var det så här 20 fotografer bakom oss. Och jag tänkte såhär, var kom de ifrån typ? Alltså, var kom de ifrån? Ja, så att vi har aldrig varit ihop, jag och Runa, och vi kommer aldrig vara ihop, så bra! Nej, du pratar inte så, men David älskar ju att göra parodi på dig. Ja, det gör han faktiskt. Han älskar han det. Han älskar, eller nu vet jag, han har inte gjort så mycket parodier på sistone, men när han gjorde det som mest, då var jag så här älsklingsobjektet, tror jag i alla fall. Jag och David känner ju varandra. Alltså ja. Vi kände ju varandra, vi lärde känna varandra när vi var så här 20 och började jobba med TV, så vi var ju lika så här förvirrade över liksom hela TV-branschen och lika så här små och så här, allting var så konstigt och jag kommer till och med ihåg när vi gjorde Fredagspuls, när du var producent för Fredagspuls, och så kommer jag ihåg att vi var på sättet där vi liksom sände ifrån och sen så ringer någon på Bindefelds kontor och vill ha våra adresser för att vi ska få någon inbjuda, kommer du ihåg det? Och jag var så här, Mikael Bindefeld har ringt och frågat, tror ni att jag ska få en inbjudan? Här har vi ändå upp en historia som var en ganska stor så här, skvallerkändisnyhet med dig och Runar. Du och Runar? Nej. Jo, men det där såg jag ju där på TV. Ja. Nej, men däremot så var det väldigt mycket spekulationer om det. Och, ni känner varandra? Ja, vi, har gått hand i hand? Nej, det har vi faktiskt inte. Men däremot, sa de på TV? Ja, men jag vet, men det var skämt. Nej, men grejen var den att jag tyckte liksom, på riktigt så måste jag säga, och det har jag sagt 1000 gånger, att vad man än säger och tycker och tänker, så under en period av mitt liv när jag faktiskt hade det rätt tufft personligt och privat, så var han en väldigt god vän. Ja. Alltså han ställde verkligen upp för mig till 100%. Och det kommer jag aldrig att säga någonting annat om. Nej, men det tycker jag inte jag ska göra. Men jag bara undrar hur... Han är en väldigt fin person. Ja, alltså jag känner honom så har han liksom bara varit snäll mot mig och liksom de vänner som man har uppskattar honom otroligt mycket och det kommer jag liksom alltid stå fast vid. Vi har ju middagslekar i det här programmet och nu ska vi leka en liten lek som jag tror inte att Runar skulle tycka om den här heller. Och den heter Gifta, döda och ligga. Det kanske blir lätt, men jag tror att det kan bli svårt. Det kommer pinsamt på jobbet lite. Ja. Vad jobbigt. Det är Jesper Börjesson, Anders Kraft och Steff Törnqvist. Nej gud, vad jobbig han är. Då gör jag så här, att jag dödar Steffo, för han har äldst barn. Så att då, liksom, han har ett barn och han är äldst. Och då får jag väl ändå ta och... bara tanken. Du tar också för tre. Jesus Christ! Nej, men jag tror jag ligger med Anders så att jag får det snabbt överstökat. Ligger med Anders? Han är stilig karl. Och sen, vad blir det kvar då? Gifter med Jesper. Då får jag gifta mig med Jesper. Och då så valde vi tre kvinnor som var med i samma program som du var en gång. Ja. Och det är alltså Carolina Gynning, Regina Lund och Anna Bok. Men det är mycket lättare. Det fick jag ju ganska lätt faktiskt. Fick du det? Jaha. Ska vi se. Det här med giftermål tycker jag är svårast. Alltså. Ja, gifta sig med Carolina eller Regina. Ja, det blir nog att jag får in och fan tar den här Gynning. Alltså. Och sen så, jag har ju räddat livet på Regina Lund. Nej. Så att det blir så svårt, men nu är hon ju vuxen kvinna. Hur räddade du livet på henne? Från att drunkna. Har ni inte tittat på TV någon gång här märker jag?
Nej. Jag vet, jag vet precis hur det gick till. Ja, hon drunknade, ja. Hon är på att drunkna. Ja, när hon var 9 eller 10 år. Vadå? Hon höll på att drunkna när hon var 9 eller 10 år? Ja. Och då var du där? Ja. Var? Någonstans i Sverige, för vi var på turné. Och det var föräldrarna som var där och så hon var bara en liten unge. Så låg hon på botten på en utomhusbassäng. Men gud. Dök jag ner och hämtade upp henne. Otrolig historia, jag har aldrig hört det. Hon är ju vuxen kvinna nu, så att ja, då får man ligga med henne då. Snabbt och lätt. Lika fort som jag räddade henne. Ja. Och så dödade du Anna Bok. Ja, men vad finns för alternativ? Hur gör du? Hur dödar du henne då? Hur? Ja. Nej! Men vi hade ju ändå en analys varför här. Det har inte du... Du kan ju inte bara säga att jag dödar henne. Nej. Men jag skulle klä ut henne som en säl och skicka ut henne i Atlant. Nej! Du ska göra Facebook. Ja, det är väldigt kul. Bra bild. Mm. Kommer bli bra där. Vadå? Jag får se. Fan vad roligt. Varför har jag så stort ansikte? Varför har jag så mörka ögon? Men varför? Jag har ju så otroligt stort ansikte. Jo, men nu kommer jag på det. Alltså jag har ju mycket större ansikte än vad du har. Tack så jättemycket för att ni kom och dela med er, som vi säger här på anonyma listan. Nej, men underbart. Delade. Ja, delade lite. Tack för att du kom. Ja, tack för att du kom. Kul. Tjing, tjing. Kul.